Skriv en bok som alla läser. Ge pengar till ett institut. Gör en sång som barnen sjunger när terminen tagit slut. Sy upp en kollektion med kläder. Ge ditt namn åt ett gevär. Var det extra i parfymen den som vackra kvinnor bär. Som blir bevingat. Sätt en flagga på en topp. Spring på under 3 minuter.